För vi ska inte prata här alldeles ensam Idol Extra. Vi har fint sällskap här också. Här har vi rapparen och artisten Behrang Mehri. Välkommen till Idol Extra. Tack, hur är läget? Jättekul, jättekul. Sen som också Anna Bok. Hej! Hej, med 1000 år i branschen. 1000 års erfarenhet, ska jag säga. Dinosaurier. Jag känner mig Tyrannosaurus divas. Ja, precis. Anna, jag vet att du har ju sett hela säsongen nästan av Idol 2016. Vad säger du om säsongen i stort? Om vi börjar med det så här långt. Alltså, den solklara vinnaren för mig vad det gäller tjejerna är Rebecca. Helt fantastisk. Hon ska bara explodera redan från början nästa gång. Och sen när det kommer till killarna, de är riktigt duktiga allihopa. Men jag känner att Liam är riktigt, riktigt fin att titta på. Och jag har ju fått veta, han är ju singel också, eller hur? Tur att jag skickade in en fråga. It doesn't help me, liksom. Men i alla fall, han är väldigt fin att se på, för han har fin utstrålning. Och han har en väldigt fin ton. Så att, Vad säger du om gänget här? Ja, men jag håller med Anna när det gäller Liam. Det är sällan jag har hört någon som kan både rappa och sjunga på den nivån han gör. Det är helt fantastiskt. Jag tror att han kommer kunna vinna det hela faktiskt. Tror du? Ja, jag tror det. Ja. Hans nivå är internationell. Ja. Han är karismatisk, han är ödmjuk, han är lite timid liksom. Och jag tror att folk där ute gillar det timida men ändå kaxiga, den här kombinationen. Så jag håller med Anna där att ja, det är trevligt att titta på honom också, absolut. Vad säger du? Faro är helt i chock över att Vasiana som fick lämna programmet ikväll. Vad säger ni om det? Är det lika stor överraskning för er? Jo, jag var väldigt förvånad att det var hon som fick lämna. För där tycker jag faktiskt att vi hade någon kille som borde ha lämnat. Och vi nämner inga namn nu då eftersom... Det är precis det vi gör, Anna Bo. Vem är det du tänker skulle lämna? Jag tycker ju kanske att... är det Cameron. Justin Bieber. Svag kväll ikväll. Ja. Alldeles för svajigt och... tog på sig kanske lite för stora skor. Jag förstår ju att det är en beundrar den artisten och allting. Och nerverna tog kontroll. Så att, men nu fick ju Cameron en ny chans att visa. Så att jag hoppas verkligen att han tar tillvara på den och bara trycker dit den nästa vecka. Liksom. Det går inte att halvmesa. Det är så. Vi ska prata, vad ska du säga? En sak som vi kan se på sociala medier som man ser händer är så att det är inte alltid den som får skit från juryn som hänger löst. Vi såg till exempel Felix som fick ganska mycket kritik. Han är ju superpopulär på sociala medier. Men jag höll inte med juryns kritik om Felix. Jag tyckte Felix levererade faktiskt. Så jag var lite så, jag håller inte med juryn alltid även om de är jätteduktiga liksom. Men det visar sig. Cameron tyckte jag också var ganska svajig. Går vidare ändå. Det är andra faktorer som avgör.